till jobbet, ja. Ja, varsågod. Hej, har du något att deklarera för tullen? Nej. Var har du varit någonstans? Vart överjobbat. Var det i ryggsäcken? Mackor och sånt bara. Du menar att känna till mina kollegor där borta. Det var tullkontroll. Nej, men jag vill söka den där vidareutbildningen. Vad tror du om mina chanser? Ja du, Janne. Inte så stora. Du simmar omkring i mellanskiktet. Ja, men vad vill jag ska säga? Vi är ju vänner. Jag vill bara vara uppriktig. Mellanskiktet? Jag skulle bli en bra chef. Du, om du ska klättra inom organisationen så måste du antingen vara... Nej, men lägg av med det snack. Nej, men lyssna nu. Antingen så måste du vara en rövslickare eller också måste du uppnå anmärkningsvärda utredningsresultat. Va? Är du sån? Jag glömde en sak. Måste vara ett svin också. Nej, men du har rätt. Jag glömde en sak. Kontakter. Och då snackar jag inte om vänner och sånt, utan om namn som fångar intresse. Vad säger din chef om dina ambitioner? Wallander? Ja, han är en sån som jag pratar om. Ja? Om Wallander skulle rekommendera dig, då skulle dina chanser öka betydligt. Jo. Ska vi klara nästa års planeringar? Preliminära. Hej! Hej! Skåne. Hej! Du kan väl för fan inte köra omkring här? Det är ett naturskyddsområde. Dessutom har du ingen avstörning. Man kan inte ens lyssna på radio eller se på tv. Ja, jag fyller år idag. Jag fick den som present av min pappa. Ja. Grattis. Ja, nu kör du hem. Raka vägen. Eller så anmäler du själv till en MC-klubb. Har du förstått? Bra. Nu blev jag så rädd också. Precis. Precis. Kurt? Ja, hej. Hej. Du, Elias ringde precis. Han fyller 12 idag och ska prova sin födelsedagspresent som han har fått av sin pappa. Jag såg honom inte för han hade ju hjälmen på sig. Men det är lite känsligt nu. Skåne suger. Va? Suger. Har du inte hört talas om det? Nej. Elias saknar sin pappa helt enkelt. Och han tycker väl att allting är mitt fel. Ledsen att jag är sen. Beror det på att du har strukit din skjorta idag? Bultherren angrep flickan när hon var på väg från skolan. I alla fall, flickan har nu ådragit sig en sjukdom som är extremt ovanlig.
hos människor. Leishmania. Du snackar svenska. Vad är leishmania? Det är en parasit som i sällsynta fall kan överföras till människor via hundbett. Däremot är det vanligt att den tar sig från hund till hund. Den här hunden som bet flickan är avlivad, men vi vet att den kommer från samma kull som har gråimporterats. Vet vi var de andra hundarna finns? Vi har adresser till 3 hundägare. Du, Svartman, du och Isabel tar hundarna till veterinären och kollar vem som har importerat dem. Varför lägger du det här på oss? Jag är ju här för att lära mig någonting. Kan inte hundförarna ta det istället? De är utlånade till AIK-matcherna i Malmö. Ja. Kom igen nu, Tore. Vem köpte du hunden av? Jag hittade den övergiven. I ett dike. Det är skitsnack. Säg vem du var nu så slipper du oss. Tror du att de skulle sätta oss på att samla in hundvalpar om det inte var allvarligt? Fan. Colten. Colten? Hans Colt? Ni kan ta era väskor och ryggsäckar. Och nu går vi tillsammans ner mot vattnet. Hörrni, vi kan sätta oss här. Sådär ja, nu tar vi en liten fikapaus. Har alla med sig något? Ingen som saknar något? Jag har lite extra här. Kolla här! Nej, vad har jag sagt om att vara nära kanten? Gå därifrån. Vad har jag sagt om att gå nära kanten? Jag sa ju det var att jag inte gå nära kanten. Jag var på middag med Bosse Hagström igår kväll. Vi gick ju på Polishögskolan tillsammans. Han är en jävel på parten när han är igång. Alltså. Ja, Kurt här. Okej. Ja, vi kommer. Du, nu får du frisk luft. Vi ska till Alesten här. Du, Bosse tipsade mig om en vidareutbildning. Ja, den är inriktad på grov organiserad brottslighet i mellersta regionen med kopplingar till utlandet. Nej. Låter som sånt där skit som jag försöker tvinga iväg mig på. Ja, men mig behöver ingen tvinga. Det enda jag behöver är din rekommendation. Om jag har den här utbildningen i ryggen så skickar du ju rätt signaler till ledningen. Vad då för signaler? Jag är 45 snart. Jag har ju mycket mer att ge. Jag känner det. Bara få en chans. Ja, du har visserligen 3 år kvar, men när du slutar så kanske jag kan söka din tjänst. Vad säger du om det? Ja, visst, absolut. Det tycker jag ska göra. Hej Kurt. Hej. Det var en kille i 25-årsåldern, inga ID-handlingar eller personliga tillhörigheter på sig. Varför har du redan skickat iväg honom? Det regnat hela natten och så var det 20 skolungar som har trampat runt här. Är det några andra spår? Nej, inget är att han har antagligen åkt upp för stigen sen rakt ut bara. Han kanske helt enkelt ville avsluta med en jävla flygtur. Hur tar man sig upp för en ledig backe med sådana här däck?
Det väger ju ingenting. Titan. Dyrt som fan. Kolla här, kolfiber också. Ja, då kanske experter kan tala om för mig vad sånt här OBEK kostar. Ja, det är svårt att säga, men allt verkar ju vara special på den, så 350 000 kanske. Fan, köpa ett sånt. Ja, någon som vill åka fort. Pontus, här står någonting. Built by Nico. 26. Nico. Det måste vara han som har byggt motorn. Ja, 20 kilo är borta. Och det är tyst. Jag gillar inte när det är tyst. Han kom ju aldrig fram. Körde ut för stupet vid Alestenar. Snuten hittade bågen och kroppen, men ingen ryggsäck. Jag fattar ingenting. Du fattar ingenting? Vad tror du har hänt då? Ja, det har aldrig hänt tidigare. Problemet är att snuten har börjat rota. Ha? Och jag har folk över mig som förväntar sig att våra affärer flyter. Om jag inte kan garantera det, vad händer då, Mats? Hur ska vi hantera det här? Om du inte klarar av att göra ditt jobb så har jag alltid någon annan som kan kliva in. Johan, lita på mig. Lita på dig? Ja, jag litar på dig. Men det är de där uppe som vill försäkra sig om att du har läget under kontroll. Och om jag ska kunna bygga upp någonting här så måste de veta att jag har folk omkring mig som kan det här. När ni har namnet på horungen som snodde varorna så vill jag veta. För det är någon som sitter och gottar sig med 20 kilo av mitt koks. Så ska det inte vara. Så jag förväntar mig att ni hör av er snabbt. Miško pogledaj ovo sad kad ide. Motorcykeln var falskskyltad och den hade vare sig ramnummer eller motornummer. Det var en racer avsedd för bankörning. Motorn är tillverkad av någon som heter Nico, som jag inte har en aning om vem det är. Och det här har vi fått från trafikenheten i Malmö. Det är från en övervakningskamera på Öresundsbron, svenska sidan. Signalementet stämmer ju ganska bra på våran kille, eller hur? Det här hände 12 minuter över 10. Dödsfallet inträffade mellan 11 och 1 på natten ungefär. Har han inte ryggsäck på sig där? Jo, men den hittar vi inte. Men alltså, motorcykeln är gjord för bankörning. Då borde vi kontakta... vad fan heter det? Sturup Racer. Sturup, ja, just det. För det borde ju finnas någon där som känner honom. Hej! Pontus Asp, Ystad-polisen. Söker Johannes Andersen. Ja, han är ute på banan och kör. Okej. Funkar det bra där? Johannes Andersen. Hej. Pontus Asp, Ystad-polisen. Känner du den här killen? Nej. Inte? Vad har hänt? Jag pratade med vaktmästaren där borta och han sa att du nog kände honom. Ska vi titta igen? Andrew? Ja. Vi har inte lyckats identifiera honom. Det är ju Erik.
Erik Strå. Erik Strå. Hvordan døde han? Han körde ut för ett stup. Hur väl kände ni varandra? Nej, inte så bra. Inte så bra. Vet du vem Nico är? Nico? Vad heter han mer än Nico? Nico, han har byggt en motor till Erik. Nej, inte en aning. Nej. Men jag måste ut. Killarna kostar 700 i timmen. Är det så mycket? Ja, det kostar en formel. Vi får med det här. Johannes! Ja, tycker jag. Var det där din tjej? Du blir farsa, såg jag. Grattis. Hörde du det, Colton? Johannes ska bli farsa. Vad vill du egentligen? Jag tänkte att du skulle börja köra åt mig igen. Och vad har hänt med Erik? Nej, jag gör det aldrig. Vet du om det blir en pojke eller flicka? Om du vill veta det, så tycker jag att du ska köra åt mig igen. Nej, helvete! Här får du egentligen inte vara själv. Han dog av knäckt nacke. Men de avslitna ligamenten och musklerna här på nacken, det stämmer inte riktigt överens med hur han måste ha landat om han själv körde ut för stup. Så någon kan ha vridit nacken av honom? Om jag kommer med en teori så förvandlar du det till fakta. Och så får jag skit om det inte stämmer. Kom igen, Karin. Om du har styrkan och vet exakt hur du ska göra så kan du faktiskt bryta nacken av en människa på det här sättet. Ja. Hej. Hej, hej. Ja. Ja, då ska vi se. Erik Strå, dansk medborgare, bosatt i Tyskland. Brottsregister okänt. Försörjer sig som roadracingproffs. Mm. Har ni kontaktat tyska polisen? Man söker igenom hans lägenhet i Köln nu. Ale Stena var inte mordplatsen utan han dumpades bara där. Plus att vi har sett Erik på bild när han undviker tullkontrollen på Öresundsbron igår kväll. Och det skedde bara någon timme innan han mördades. Ja, på bilden bär han en ryggsäck och den har vi inte hittat. Och farten han hade på bron, det kan man ju undra vad han hade i ryggsäcken. Du, Katarina är åklagare, inte polis. De älskar teorier. Nu har vi henne över oss. Teorier? Jag är övertygad om att vi är på rätt spår. Ja, det är jag också övertygad om. Varenda gång tills jag inser att jag är fel. Hallå! Hallå! Du, vi söker Hans Kolt. Hans Kolt, är han här? Kolt! Kolt! Du kan ta bort hundarna. Kom här, kom här. Ja, vi har hört att du har sålt kamphundar. Nej, det är inget jag har hört. Ja, men den här måste ju genomgå en veterinärkontroll. Jaha, ja det är redan fixat.
Vad har du papper på det då? Jag kom tillbaka imorgon ska jag fixa alla papper. Vi vet att du har sålt 4 stycken hundar, minst. Alla gråimporterade, så det finns inga papper. Men kom tillbaka imorgon, så jag. Du, en liten flicka blir biten av en hund från samma kull. Så plocka fram papperna nu, det står med hunden. Koll. Alltså, du måste visa lagliga papper på att den har blivit rätt importerad. Annars tar vi hunden. Så är det bara. Håll still nu! Håll käften! Fan, håll käften! Just! Håll käften! Du kan inte tänka dig att lugna ner din hund lite? Nej, varför det? Jag har inte bett er komma hit. Ta hundjäveln då. Ta den då, för fan. Fan! Aj! Lugna ner hundjäveln nu, tänker jag! Ta hunden, annars... Ta hunden! Bort den då! Ta din hund! Okej. Tack ska du ha. De har stoppat blödningen och sytt ihop honom igen. Han kommer bli bra. Så har vi skickat ut en patrull till MC-gänget. Hans Kolt kommer att åtalas och du kommer att få vittna. Hur mår du? Jag skulle bara ha bojat honom direkt när han började hetsa. Snabba beslut är ingenting man läser sig till en bok. Det kommer med erfarenhet. Alltså den där jävla Hans Kolt, det går inte att få tag i. Han är inte skriven någonstans och det finns ingen deklaration sedan 11 år tillbaka. Vet du vad Hans Kolt håller i sig? Han är på klubben. Nej, lägg av. Du vet alltid vad dina grabbar är, vad de gömmer sig. Se till att han kommer in till oss innan det blir värre. Jag fattar inte vad du snackar om. Han hetsar sin kamphund mot en av våra poliser då. Va? Grov misshandel, våld mot tjänsteman. I värsta fall mordförsök. Jag kan inte ta ansvar för den idioten. Wallander, du vet att jag har lämnat all skit bakom mig. Vad håller du på med nu då? Det är för tiden. Byggfirma. Håller på att renovera kyrkan här borta. Så du visste inte att Hans Kolt höll på med illegala kamphundar? Dra inte in mig i det här. Du har inte ett skit på mig. Skyddande av brottsling. Jag kan ta in det för minst 48 timmar. Sen häktesförhandling. Du vet resten. Vad gjorde du då mellan 1:15 och 2? Jobba. Jag ska leta upp honom. Jag lovar. Janne, har du tid? 2 sekunder. Han Johannes Andersen. Jag tror han ljuger. För jag frågade honom om Erikstro och då visste han mycket väl vem det var, men han ville inte svara på några frågor. Den där Nick, har du fått fram någonting på honom? Ja, jag kollade upp lite olika motorbyggare på nätet. Tänkte ringa runt. Ja, bra. Du, här är min ansökan om du vill skriva. Ja, jag fixar det sen. Jag ska bara lyssna runt lite. Vad menar du? Ska... Kurt? Ja. Ja, men skulle du verkligen trivas med det där jobbet? Tror du att jag skulle trivas? Du känner ju mig. Ja, men just det faktum att jag känner dig gör det ju lite svårare att göra en rättvis bedömning. Ja. Om en vecka så måste min ansökan vara inne. Ja, det är bra. Bara så vet. Ja, jag fixar det sen. Ja, bra. Fint. Jag skulle kunna gå hem efter tältet igen. Jag gör det. Jag går hem efter tältet så kommer jag tillbaka. Om du stannar här. Ja, men har ni folk som är ute och letar efter henne? Ja, det är bra. Ja, jag ringer sen. Ja, hej då. Hej då. Ja, det är mamma. Hon är ute på promenad igen. Halva lönen går ju till att betala det där jävla Solhem och de kan inte ens se till att hålla henne på området. Du, oroa dig inte. Hon dyker säkert upp den här gången också.
Rent hypotetiskt. Vad skulle du säga om att jobba under Martinsson? Vadå hypotetiskt? Ja, vi går i pension samtidigt, du och jag, så du kommer inte jobba under honom om han skulle bli chef. Nej, jag har ju blivit tillfrågad att jobba vidare, så att ja, så hypotetiskt är det ju inte. Hur länge då? Ja, 2 år. Men om jag får bestämma så skulle jag gärna fortsätta tills jag var 70. Varför har de bett dig stanna? Ja, det är ont om tekniker. Mitt område är svårare att ersätta än ditt. Här har vi den här Nico. Legendarisk motorbyggare. Bygger åt roadracingfolk. Väldigt svår att få tag på. Hans motorer är fortfarande exklusiva och eftertraktade. Vi har hittat en blogg. Och där står det så här. Nu är det bara Sturup kvar. Och med en trimmad original Nico-motor så borde det bli banrekord till helgen. Och det som är intressant med det här inlägget är att det lades in igår. Och det är skrivet av Johannes Andersen. Och det är den här killen jag pratar med. Som sa till mig att han inte kände Nico. Bra jobbat, Peter. Pontus. Ja, det var ju nästan som att vara på bio. Fast det var Martinsson som hittade bloggen. Ja, det är bra. Johannes Andersson. Ja. Ja. Kurt Wallander, polisen. Kan jag få prata med dig lite avskilt? Du sa till min kollega att du inte kände Nico. Ja. Ja. Varför ljög du om det? Lög? Enligt din blogg så gjorde du det. Min blogg, ja. Nico. Varför är Nico så intressant? Av utredningstekniska skäl. Kände du honom? Nej. Men är han bäst i motorcykeln? Varför sa du att du inte visste vem du var? För jag vet fan inte. Snutten som kom, jag störde det. Jag höll på att förbereda mig. Det här går fort allt. Roadracing är mitt liv. Bra, då har vi en sak gemensamt. För mitt jobb är också mitt liv. Och jag tänker inte släppa ut det på den där banan förrän du har berättat allt du vet. Ja, Nico får vidare, jag nämnde hans namn för snutten så. Du, ge mig hans adress eller just till SN-bucklan. Okej. Nämn inte mitt namn bara. Nej, jag tror inte att den där killen är kapabel att bryta nacken av någon. Frågan är om han har berättat allt han vet. Nico, han bor här i närheten. Jag åker dit. Då slipper jag det jävla oljudet. Ja, men lyssna. Motorljud. Hur fan står du ut med det här? Det är musik i mina öron. Musik. Inte ens Stockhausen skulle kunna hitta på något så jävligt. Stop, du sagde aldrig mere. Mand, ikke? Hvad vil de? Stop! Nu for helvede, ikke? Det er mit livs lykke. Kan I bare lade være mig? Jeg er pisse ligeglad med dit løb. Erik är död. Erik? Älskling, hvorfor fortæller du mig ikke sådan noget? Hvad? Du skal fortælle mig sådan noget, ikke? Kom nu, din tumpe. Du skal vinde i dag. Kom. Strax för start och vi har Henrik Stenberg på sin Yamaha RF första startruta. Bredvid honom Johannes Andersen och en Suzuki G6R. Efter Reza Kallo på en KTM och Daniel Almqvist. Yamaha.
Nej, men det är sällan jag åker på de där racen nu för tiden. Det handlar ju mest bara om pengar och paraplybrudar. En stor jävla cirkus helt enkelt. Ja, jag förstår det. Vi har hittat en motor som du har byggt till en person som har blivit mördad. Vem då? Erik Strå. Nej. Du har inget register över de killar som du har byggt motorer till? Alltså, det här gäller en mordutredning. Nej. Inga register. Du, här ska du få se. Vad handlar det om? Motorn. Bilpaj Nico. 26an, ja. Vad hette han nu? Han som köpte den. Han hette så mycket som... Vi ser här. Lillis hette han. Jo då, för fan. Han minns han mycket väl. Han köpte 26an av mig år 2003. Men han slutade köra året på. Ja, det är en jävla olycka. Kan jag få ta med den där? Ja, för fan, det kan du ta. Jo då, han kraschade på E6 med en minibuss. Så numera så sitter han på 2 hjul hela dagarna. Ja, det går inte lika fort förstås, men han överlevde i alla fall. Nej, det köra motorcykel, det är en barnlek. Jag kraschade själv på Mantorp, jag tror det var 1973. Jag såg ta mig fan ut som en skållad ekorre. Jag har mer metall än benmassa i både knä och höfter. Då passar det. Ja. Tack så du ha. Tack. Och här har vi alltså Erik Strå, mördad. Här har vi Erik Strås bästa kompis Johannes Andersson och Mats Runberg, presidenten för MC-gänget. Vilket sammanträffande. Ja. Men jag tycker vi tar in den där Johannes och vad han har att säga om sina sponsorer. Sätter press på honom, han kommer säkert spricka. Jag är övertygad om att han inte berättar allt. Men om Johannes jobbar för Mats kommer han inte snacka. Vi måste ha något mer konkret. Hans Kolt skulle kunna vrida nacken av en människa. Ja, Hans Kolt har jobbat som indrivare. Men han har ju säkert haft tillfälle att träna upp teknik. Hej. Svart man! Helvete. Hej. Hej. Hur är läget? Ja, det är bra. Jag tänkte bara titta in lite och se hur det går. Ja. Har ni tagit Colt? Inte. Välkommen tillbaka. Tack. Ja, Nico byggde en motor till mig. Men jag fick ju sälja den hojen sen efter min olycka. Till Erik. Varför kontaktade du inte polisen? Nej, det står inte i tidningen hur han dog, bara att ni misstänkte brott. Ja, Erik blev mördad. Bloodhounds MC känner du till? Ja. Känner du ledaren Mats Runberg? Ja, han var en av mina sponsorer. Vad jobbar du med när du var aktiv? Jobbade? Vad fan menar du? Ja, men med någon form av kriminell verksamhet. Vad fan skulle jag göra det för? Därför att en säsong kostar runt 1 miljon. Ja, men det gäller att ha bra sponsorer, vet du. Som Mats Runberg. Vad är du rädd för? Rädd? Att Hans Kolt ska komma hem till dig. Ja, om du pratar med oss. Du, jag har inget mer att säga, okej? Men om Erik blev mördad så tycker jag att ni ska ta en titt i mitt garage. Varför då? Nej, han hyrde av mig. Han behövde ha något här i Ystad, sa han. Kaffe. Det är kaffe i den här. Är det? Ja. Ja, man smugglar ju kokain i kaffe. Gör man? Ja, det är för att störa narkotikahundarna. Kaffedoften. Hej. Vi är övertygade om att Erik Strå körde kokain. Och jag är övertygad om att Johannes är inblandad i något liknande. Men han kommer inte ge oss någonting. Men hur vet du det? Om vi tar in Johannes nu så kommer Mats och hela MC-gänget förstå att vi vet någonting.
Erik dog därför att han ville dra sig ur. Därför mördade Hans Kolt honom. Det är ju glasklart. Men vi behöver teknisk bevisning innan vi tar in Johannes. Ja, min erfarenhet av rättegångar mot MC-gäng är att det går inte att förlita sig på vittnena. Så innan vi har den tekniska bevisningen på plats så vill jag inte förbereda något åtal. Kurt har rätt. Vi måste hitta någonting som binder Johannes vid det här MC-gänget innan vi tar in honom. Kör. Kör. Är hon hemma? Är din gravida flickvän hemma? Jag är inte... Vad fan tror du om mig? Tror jag skulle ge mig på en kvinna? Slå en kvinna? Nej! Det är bra, du kör varor åt mig, Köpenhamn, Ystad i natt. Du lytter til de lokale nyheder på Radio København. Klokken er 9, og jeg hedder Tina Heibel. I nummerpladen den her til aften Københavns politi på sporet af en forsvunden 16-årig ung mand fra Nordsjælland. Drengen forlod i går aften til en fest i Københavns Nordvestkvarter i beruset tilstand, og han var forsvundet, da hans mor skulle hente ham. Politiet frygter, at drengen lå hjælpeløs et sted og satte derfor hunde ind i eftersynet.
Pogledaj ovo, Miško. Kako izgleda? Du är inte klok, ha? Fixar dealen i en kyrka. Du vet, män som går i kyrkan är inga riktiga män. De tror inte på sig själva. Och vet vad jag tror, Mats? Alla är en gud. Och livet är en tävling om vem som är bäst gud. Och vet du vem som vinner, Mats? Den som har mest vilja. Den där jävla viljan, det är det enda som behövs för att vi ska lyckas. Kom här, Mats. Lyssna på mig ordentligt nu. Det är lika bra du får höra det jag har hört. Är du verkligen säker på att det inte var han som plockade kuriren? Han är lojal. En fråga snurrar i skallen på mig. Varför hetsar han hunden på snuten? Har du frågat om hur man kan vara så jävla dum? Det var en snut där. Någon brud som var med. Hon försökte sätta Colt på plats. Han hade ingen val. Han lägger sig imorgon. Vadå lägger sig? Ska han överlämna sig till snuten? Hej! Tjenare, var är du? Ja, hej. Jag var ute och körde så jag såg att det lyste. Ute och körde så här dags? Ja. Men kom in. Har du en fin whisky? Ja, nej, alltså... Jag letar efter mamma. Så jag måste nog be mig till Hogesta kyrka där pappa är begravd. Hon brukar gå dit. Ja, ja. Vi ses. Ja, ja, visst. Hej, hej. Var det okej? Ja, det var okej. Hallå. Alla stannar här. Alla går tillsammans. Kako izgleda, Miško? Čistio. Ekstra. Mamma! Är det någon här?
Så er der morgenmad. Ej, du er fantastisk, min skat. Kom du sent hjem i går? Nej, ikke særligt. Var du virkelig sammen med Christa i går? Hva? Selvfølgelig var jeg det. Elskling, se på mig. Var du virkelig sammen med Christa i går? Ja. Jeg tror, jeg lyver. Hverken dig eller Christa svarede, da jeg ringede. Du lavede morgenmad og alt muligt. Du lyver. Du lyver. Nej, vi havde bare nogle problemer med kværnen, som vi måtte ordne, ikke? Har du ikke begyndt at køre med de der idioter igen, vel? Lad nu være, altså. Vi skal have et barn. Du lovede ikke at køre mere. Du skal ikke gå nu. Hvorfor? Jeg elsker dig. Jeg forstår det. Ja, lige præcis derfor, så hold op. Stop nu for helvede. Nej! Så hold op. Jeg kan ikke. Prøv at, hvis det her kun handler om dig og din skide cykel, så synes jeg bare, du skal pisse af nu. Forstår du det? Forstår du det? Går du fra mig? Er du syg i hovedet, eller? Ja. Ellers kommer der til at ske der noget, ikke? Hvad siger du? Jeg elsker dig jo. Hvad tror de os, min skat? Er det det? Der må bare ikke ske dig eller barnet noget. Theo, men gud, kom. Cykla här. Kom. Hans Colt. Tar vi det lugnt. Kan du berätta var du befann dig mellan 15 och 16 den 15? Såg en av era grabbar bli biten av en hund. Det var inte så kul att se blodigt som fan. Kan du berätta vad som hände? Snuten betedde sig som ett jävla arsle och skrämde upp hunden. Blev biten. Kunde inte hantera situationen så jag rusade ut på gården och fick styra upp hela skiten. Borde vara tacksam, utan mig kunde jag blivit ihjälbiten. Lite fri på oss. Just den här hämta sig från osynliggörande, beläggande av skuld.
Vittna inte mot Hans Kolt. Jag vet allt om dig. Allt. Jag vet var din lilla syster Anja bor i Solna. Om du berättar för någon att jag varit här ska jag våldta honom utanför huset. Sen ska jag... Ja, men den 17 då? Ja, men du, jag snackar med Ebba om det så lämnar hon dig besked. Det är bra. Fint. Hej, hej. Hej Isabel. Är du ledig idag? Jag behöver prata med dig. Ja, visst. Varsågod. Jag har tänkt... Det här jobbet är inget för mig. Jag har kommit fram till att det inte passar mig. Så jag slutar. Jag avbryter min praktik. Varför då? Det är som jag sa, det passar inte mig. Ja, men det här jobbet passar extremt bra för dig. Det är ju skitsnack. Du vet ju lika väl som jag. Varför slutar du? Av privata skäl. Vänta nu Isabel, det går ingenstans utan att vi pratat igenom det här. Det finns inget att prata om. Har det här med Hans Kolt att göra? Berätta vad som hänt. Inget har hänt. Hans Kolt hetsar sin hund på Svartman. Så för helvete Isabel. Vad tror du Svartman kommer att säga om det här? Jag är ledsen. Du är ledsen? Det är väl för helvete Svartman som ska vara ledsen? Du sviker honom. Jag står för konsekvenserna, det är därför jag slutar. Du står inte för ett jävla dugg om du slutar. Mitt beslut grundar sig på personliga skäl och jag är mycket väl medveten om att jag sätter er i skiten. Men det är så här det är nu. Ja, jag trodde mer om dig. Ja, men du kan gå. Du blir kallad som vittne hur som helst. Vet du vad som stör mig mest? Alltså, Isabel är en av de bästa unga poliser jag har lärt känna och det vet hon. Hon offrar allt vi hade gemensamt bara för att jag inte skulle komma åt henne. Jag trodde inte det om Isabel. Ja, men har du försökt att prata med henne? Ja, men det är väl klart som fan att jag pratar med henne. Ja, lyssnar du? Lyssnar du på henne? Ja. Ja, vad berättade hon för dig? Ja, vad berättade Isabel? Det handlar inte om det. Men det är exakt det handlar om. Du vill inte se att Isabel mår dåligt för det grumlar din sikt. Ja, du tappar din skärpa då. För den där skärpan, den har ju gjort dig så respekterad. Ja, den är ju allt du har, Wallander. Har hon verkligen sagt upp sig? Har du pratat med henne? Nej, inte sen hon gick hem. Hem till sig? Ensam? Men förstår du inte hur hon måste må efter det som har hänt? Hon sa att ingenting hade hänt. Jag såg till att hon fick ett rum på Stadshotellet. Bra. Jag skulle vilja prata ensam med Kurt ett tag. Kurt, du är ju hennes handledare. Hur kunde du bara släppa iväg henne så där? Isabel behöver ju hjälp.
Hon sa att hon inte behöver någon hjälp. Herregud. Har du lyckats undvika alla chefskurser? Ja, det är väl klart att hon säger. Hon känner ju att hon har svikit sig själv och alla sina kollegor. Om Isabelle känner att hon får stöd nu så kommer hon ju också kunna ta emot hjälp. Hon sa att hon inte ville ha någon hjälp. Alltså, nu tycker jag att du uppför dig som en barnunge. Du är ju för fan chef, Kurt. Över en massa människor som vill bli sedda, lyssnade på. Ibland måste man kanske lyssna på vad de inte säger. Det är ju som att förhöra någon fast du vänder på det. Hur menar du nu? Exakt. Ja, men nu är du hopplös. Känn efter bara. Eller saknar du helt emotionella tentakler? Tentakler? Känselspröt. Empati, förståelse. Ja, jag förstår. Jag stötte på de där orden i en veckotidning som jag bläddrade igenom hos frisören. Jag trodde bara alldeles skulle stöta på dem i en polisutredning. Jag tänker kolla upp varenda jävla skägg i den här byggnaden. Va? Någon har med eller utan din vetskap hotat en av mina poliser. Hur i helvete vågar du? Jag skulle aldrig låta någon av oss ge sig på en kvinna. Jag skulle fan slå in pannbenet på den jäveln direkt alltså. Fan vet du att jag pratar om en kvinna? Vi pratar väl om bruden som var med när Colt hetsade hunden mot polisen. Alltså du Mats, du har fått alla att tro att du är en före detta kriminell som numera är en lycklig småföretagare. Men inte länge till. Jag tänker riva ner den här jävla klubben till grunden. Men han som hotade Isabelle ska fram! Jag fattar inte vad du pratar om, det är sant. Om det blir nödvändigt så kan jag fan vittna. Hans Colt berättade allting för mig. Han sa att han hetsade hunden mot polisen och... Ja, vad fan, han fuckade upp. Jag vill verkligen att vi ska få den här saken ur världen. Fattar du inte det? Jo, Kurt. Ja? Jo, jag var ute i Hågesta kyrka här om natten så nu, efter det att jag hade lämnat dig. Ja, just det. Ja, i alla fall. Alltså, utanför kyrkan så stod det en bil, en Merca, mitt i natten och med varm motorhus. Så jag lade märke till registreringsnumret för att ägaren kanske hade sett mamma. Mm. Och det visade sig att ägaren heter Mischo Zebek. Och han har ju en hel del på vårt register. Vad fan gjorde han utanför kyrkan, mitt i natten? Kyrkan är inte ens bruk. Den renoveras ju. Ja, Mats Runberg. MC-presidenten. Bra jobbat. Isabelle, jag tycker du är jävligt begåvad. Och du skulle kunna bli en mycket bra polis. Jag tänkte att om de kan få dig att backa ur så blir vi väldigt sårbara. Och det gjorde mig rädd. Lägg av, vad vill du? Jag kom bara för att be om ursäkt. Och säga att jag inte på något sätt ville förminska ditt lidande. Mitt lidande? Nej, det var inte det som tog. Det var när du sa att jag har svikit Svartman. Den tog. Den tog. Och det visste du. Ja, det var bara det.
Du, han som var hemma hos mig, han visste saker om mig och min familj. Han hade kollat upp mig grundligt. Jag tror inte att Mats och hans gäng skulle göra det. Det var inte dem. Mischa Sebek. Han var här i Ystad igår kväll. Det var han. Okej. Då går vi till stationen och jobbar. Nej, jag har druckit. Vem har inte det? Misko Sebek. Han jobbar åt Jovan Brankovic. Som är han är hantlangare till en av topparna i jugemaffian i Stockholm. Han vill väl starta något eget här. Jovan Brankovic skulle säkert kunna få fram uppgifter om dig. Oj jävlar, då hade jag inte skallat honom. Vad sa du? Om jag hade vetat att det var han hade jag inte skallat honom. Jag trodde att det var Hans Kolt. Ja, det var antagligen det Jovan ville att du skulle tro. Ja, tjena Kurt. Ja, vi är hos Johannes. Ska vi inte ta in honom? Ja. Okej. Vad hände? Ja, vi ska tillbaks. Utan Johannes. Varför det? Ja, Kurt har, som han säger, fått fram betydelsefull information i fallet. Jovan Brankovic hördes 2006 i samband med ett mord i Stockholm. Då var mordoffret en narkotikadistributör. Och efter hans död tog Jovan över hans område och langare. Dödsorsaken var där som i fallet med Erik Strå, bruten nacke. Om man läser rättspatologernas protokoll så kan man se att i bägge fallen så är skadorna identiska. Och Jovans närmaste man, ja, det är alltså Mischa Sebek. Torped. Och under inbördeskriget i Bosnien så tjänstgjorde han i Arkans tigrar. Alltså, riktig jävla mördare. Och man bryter inte nacken av honom utan att veta hur man gör. Erik Strå körde ju narkotika åt Mats Runberg. Men Mats är alltså inte inblandad i mordet på Erik Strå. Han fick Hans Kolt att överlämna sig till polisen. Och frågan är, skulle han ha gjort det om han visste att Hans Kolt hade brutit nacken av Erik Strå? Så vem mördade Erik Strå? Ja, någon som måste ha känt till rutten. Eller som visste att det fanns kokain i ryggsäcken. Alltså ett insiderjobb. Varför? Ja, varför? Inga mellanhänder. Mer vinst. It's all about money. Ja, hur går vi vidare? Vi ska sätta dit Jovan, Misko och MC-gänget. Vi ska låtsas som om vi inte vet något om knarkaffärerna. Därför släpper jag Hans Kolt nu. Na koljena strana. Završi smrad.
Svesam snimio sve ispričao. Ekstra, brate, ekstra. Sad idemo jebat debelog. Hajde! Brzo! Om man kunde stoppa honom på bron med kokainet i ryggsäcken och sen få honom att köra vidare till leveransadressen. Ja, men hur fan ska man stoppa honom och inte riskera att han kör ihjäl sig? Eller om man vänder på bron och tömmer ryggsäcken i vattnet. Vi måste hitta ett sätt att hindra honom utan att förlora vare sig honom, MC:n eller kokain till ryggsäcken. Ja, men det går inte att få stopp på honom. Han kommer ju upp i farter som är helt sanslösa. Kan man inte göra något med hojen? Vadå? Socker i soppan, eller? Men jag tänker så här. Om man kan störa ut en radio med en oskärmad tändspole, kan man då komma på ett sätt att störa ut en tändspole? Knappast. En tändspole inducerar 10 000-tals vapen. Fast på andra sidan kanske. Jag menar, på vevaxeln så sitter en skiva med magneter som styr tändningen. Och runt den här skivan så sitter en läsgaffel som omvandlar magnetpulser till strömpulser och förstärks sen vidare upp i CDI-boxen vid styrhuvudet. Och det fina med det är att på den sträckan är ju spänningen så svag så att där skulle man ju kunna störa ut den kanske. Johannes lämnar sin bostad nu. Ja, han kör över bron nu. Dammar. Ja. Ja, jag väntar här. Ja, jag fattar. Fint. Ja, visst är det så. Ja, bra. Ja, hur går det? Är ni klara snart? Ja, jag tror vi är det. Okej, bra. Då sticker vi. Vad fan är det för någonting? Ja. Ja, Kurt. Ja, nu kör han ut på bron. Bra, hej. Han är på väg.
Fan, han misstänker något. Kan du störa ut honom? Han måste passera bommarna först. Ser att du har en ny värsting med dig. Är det något som oroar dig, min vän? Högt upp står han också. Nära Gud. Kan vara bra han på sin sida om något skulle gå snett. Han har aldrig hjälpt mig. Miško, ajde ti gore pogledaj što onaj smrad radi. Skickar upp han. Kan vara bra med extra ögon. Mats, här ska du se. Mm. Jag behövde pengarna. Så är det. Ibland har man fel om sina vänner. Nu vet du i alla fall. Så det är bara att gå vidare. Varför ska jag kidda ner? Den eneste som förlorar på det är jag. Din kompis blev mördad. Tycker inte att de som gjorde det borde åka dit? Min flickvän är med barn. Ska jag offra henne för min döde vän Erik? Hon dör om jag snackar. Hon skulle dö om jag inte körde den här ryggsäck över bron. Jag lovar att skydda henne. Nej, det ska det inte. Leverera ryggsäcken nu, annars kommer Mats misstänka någonting. Det här är ditt enda alternativ. Annars kommer din flickvän råka jävligt illa ut. Okej. När då? Ja. Skicka insatsstyrkan dit. Bra. Hej. Johan och Misko har kört till kyrkan. Insatsstyrkan är på väg. Känns inte bra det här. Han kommer. 5 minuter till och vi bryter. Mats, det är något jävla problem med dig hela tiden. Ha? Varför? Du är sen. Har det hänt något? Inget, jag startade bara sent. Vadå starta sent? De ringde när du åkte från Köpenhamn. Det handlar om max 10 minuter. Vad spelar det för roll? Vad spelar det för roll? Mycket kan hända på 10 minuter. Speciellt i vår bransch. Miško! Ja?
Jel sve u redu gore? Sve je čisto ko suza. Mamma! Här är du, mamma. Men är du här? Tack för det. Ligg still. Jag väntar på dig. Nej, men du behöver inte. Vad menar du? Nej, men jag känner att jag inte har ditt förtroende. Skicka in det där. Nej, men varför tvivlar du på mig för? Jag tvivlar inte på dig. Inte nu längre. Nej, men svara på min fråga. Varför tvivlar du på mig från början? Vad spelar det för roll? Under de här åren som jag har jobbat som polis så finns det ingen person som betytt mer för mig än du. Om du respekterar mig så vill jag att du är rak och berättar varför i helvete du tvivlade på mig. Mitt jobb, det är allt jag har. Det är det enda jag har kvar. Och du påminner mig om allt jag kunde ha blivit. Jag vill inte bli påmind om att jag har 3 år kvar till pensionering. Jag vill inte bli påmind om att jag är respekterad som polis, men inte... Ja. Men du kommer att bli omtyckt och respekterad även efter din pension. Skicka den nu. Jag pratar med Isabelle. Och hon har bestämt sig för att stanna. Och hon sa att det var din förtjänst. Vad sa du till henne? Inget speciellt. Man kan väl säga att vi jobbar oss igenom problemet.
det gör vi. Hej då! Du överlevde. Va? Var det hemskt? Hon ramlade liksom. Det var jättebra. Hon ramlade det första gången. So cruel.